Om blåkläder var en extremsport hade det inte varit något mesigt triathlon med plaskande i jolmigt vatten, jogging i spandexbralla och cykel i nedförsbacke. Nej, blåkläder hade varit 48 timmars barfota timmerflottning, en hel dags ordning i barrskog och dubbla naken maraton i myrmark. Utan myggmedel. Blåkläder. De tuffaste arbetskläderna på marknaden.